Vad är det för något, Sepp? Wow. Vad gör du, Milla? Jag försöker göra en blomma till. Aha. Vad är det för vem har du fått det ifrån? Pappas farmor. Vad säger man då? Säger man tack så mycket, eller? Vad säger en gång? Tack så mycket! Sepp också? Tack så mycket! Så, nu kan vi skicka det till dem. Så kan de titta på det. Kan ni leka med den? Wow.